Alltså jag har beställt en så. Vänta. Så tänkte ni ska få se. Vad det är för. Jag har beställt massor av ägg. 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 Ännu mer ägg. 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 Sen tror jag hela den här lådan är ännu mer ägg. Ohoho, ägg. Ägg, så mycket ägg. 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 Kindergrejer. Ägg. Ägg. Kinderkanin. Oh, jätteägg. Jättestort ägg. Men jag har beställt ännu mer saker som är till påsk. Skumma höns. Polypåsk. Ägg. Påskum. Påskum. Chokladpåskum från Cloetta. Tumle. Små bunnies. Påskskum. Nya från Cloetta. Och de här är så fina så jag tänkte att vi kan dekorera sånt med. Det här var liksom ännu mer ägg. Det är så mycket ägg. Skumma påskharar och påskharar. En sån här mormolisas milkshake. Såna dragiägg. Några höns av något slag. Påskfigurer. Påskklubbor. Här har vi ett nytt märke hos oss. Och det här är inte Dr. Sour. Crazy Sour. Det är liksom gelé eller ja, någonting. Och någon sån här blodgodis. Brawler godis. Gelé i tre olika. Ännu mer gelé surt. Någon sån här twister mojäng. Sen har vi massa härliga nyheter också. Malaco strimler. Holly Tropical. Gott och blandat. Juicy Giants. Sour Punch. Lollipops. Carletti, skumbananer med salt karamell. Och den här goodie ovals, vanilj och jordgubb. Den här är inte ny men jag tycker den är god. Wintergreen Icebreaker. Mega Sour Booms från Warheads. En sån här, för den är till en tävling som jag ska ha. Och såna här, Pride, någon Dodgers. Men de kommer vi inte sälja. De ska jag tävla ut, så håll utkik. Men vad säger ni, det här var väl en helt underbar beställning från oss på Coopers. Hejdå!